Ja, vi håller oss kvar i politiken, för igår så började ju Socialdemokraterna att pejla intresset, kan man säga, hos de andra partierna för att samarbeta över just blockgränserna. Och så här svarade Jan Björklund och Annie Lööf på deras sms-invit. Ja, alla möjliga partier kontaktar varandra, så att de har kontaktat även Alliansen och även oss. Men alltså, det är ju, vi är inriktade på att bilda en alliansregering. Vem har kontaktat dig och vad har du sagt till dem? Ja, men vad vi, alla de samtalen för vi internt, men vi har också meddelar också i det sammanhanget att vi är inriktade på en alliansregering. Vi söker ju stöd för att bilda en alliansregering, men vi söker också stöd för flera blocköverskridande överenskommelser. För i det här läget, när man vill utesluta såväl Vänsterpartiet som Sverigedemokraterna från regeringsinflytande, då är det viktigt att ansvarsfulla partier har samtal. Och i mitt fall handlar det då om alliansen över blockgränsen. Mm. God morgon, Anders. Hur ska man tolka de här svaren? Det är svårt att veta vem man ska lita på och hur. Ja, man kan väl tolka det som att valet inte riktigt avgjort än. Vi har röster som inte fortfarande räknas. Nej, men det är ju inte det. Det är verkligen inte. Vi ska prata mer om det sen, men det är verkligen inte avgjort än. Och det är lite viktigt att komma ihåg det. Så det gör att de här inviterna blir lite grann en del av det här politiska spelet. Det är bara att nu är det på riktigt. Man behöver ett riktigt valresultat först innan man riktigt kan gå vidare. Och det där väntar vi just nu på. Men om man ska säga av de här båda som vi har det nu, Annie Lööf och Jan Björklund, det är ingen av dem som hoppar jämfota över inviter från Socialdemokraterna i det här läget. Hur det ser ut om några veckor, det vet man inte. Vem tror du, om man pratar, ser på Annie och Jan, vem tror du kan, skulle kunna tänka sig gå över till S? Är det ens tänkbart? Ja, inte idag, men om några veckor vet man inte vad som händer. Men historiskt sett så har ju Centerpartiet haft mest samarbeten med Socialdemokraterna. Det var inte så där väldigt många år sedan sist faktiskt. Det var ju under Göran Perssons tid vid makten. Men det fick de betala ett högt pris för. Det gick väldigt dåligt valet efter. Då de var ett stödparti, kan man säga, för Socialdemokraterna. Och det där kommer de ihåg. De vet också hur det såg ut i opinionen förut när Moderaterna sa att man kunde tänka sig någon form av samtal med Sverigedemokraterna. Då kom det en massa väljare från, i opinionen i alla fall, från Moderaterna till Centerpartiet. Det vet de också. Så att vilket, de har svårt att välja något där, eftersom det är två dåliga alternativ. Och de kommer aldrig att jobba med Sverigedemokraterna. Centern har faktiskt målat in sig väldigt mycket i ett hörn där Annie Lööf vill att de ska vara också. Hon vill inte se några samarbeten med SD. Alliansen vill ju visa på stark sammanhållning, Anders. Står man sig själv närmast? Tror du att de kan lita på varandra till 100% i det här läget som vi är i nu? Nej, det tror jag faktiskt inte. För att det här är ett ganska svårt och knepigt politiskt läge. Dessutom är det så att även om Alliansen säger vi håller ihop, vi gör överenskommelser, så är de inte lika enade nu som de har varit i de senaste valen. För i de senaste valen, då Fredrik Reinfeldt har lett Alliansen och Moderaterna, då har man ju kommit överens om politiken på ett helt annat sätt före valdagen. Och då har man inte lyckats med den här gången. Det känns inte heller som att ambitionen har varit att man ska komma överens i alla frågor. Och det gör att när man sitter ner nu och pratar om vem som ska ha makt, så har man väldigt mycket politiskt arbete kvar att göra. Ja. För där är man är inte alls färdiga på samma sätt som man var vid de senaste valen. Jag har tänkt på en sak ganska mycket faktiskt, Anders. En femtedel vill ju trots allt att Sverigedemokraterna ska få politiskt inflytande på den här nivån. Mm. Ser du några risker med att alla andra vänder om ryggen? Ja, alltså det är klart att det finns, för Alliansen är ju så att det finns ju väldigt många alliansväljare som har sett bland annat Annie Lööf, som blev ett stort parti, för som en garant för att SD inte får något inflytande. Det är också så att det finns moderater som tycker att man kan arbeta tillsammans med SD, men det finns också moderater som absolut inte vill göra det. Så att de här partierna riskerar ju också någon form av splittring. Men vi har ju ett läge där vi inte riktigt vet hur Sverige ska styras, och förr eller senare, om man inte vill ha nyval, så måste man ju förmodligen enas över blockgränsen. Jag tänkte på det där med tiden, är ju central här, alltså tidsaspekten, det pratar ju många om. Vem tjänar på att dra ut på tiden, tror du? Ja, alltså det behöver inte dra. Jag tycker egentligen att det finns rätt mycket tid för att se, alltså låta först få det här resultatet och sen låta det sjunka in. Så att någon som säger att klockan tickar, ja, den tickar, men det här borde, men det är ju ändå vuxna människor, de måste ju komma överens, och någonstans kommer det ju ske någonting, tror jag, till sist över blockgränsen. Det är så här, jag tror att det är inga större problem att fälla en statsminister som heter Stefan Löfven, för det finns det faktiskt en majoritet för. Men sen så ska en regering kunna få igenom en budget. Mm. Och då kan man ju tänka sig att en alliansbudget borde just SD gilla mer än en rödgrön budget. Å andra sidan, Jimmie Åkesson på, han är beredd att fälla allt möjligt, säger han. Ja, säger han nu i alla fall. Men vill han stå där med en rödgrön budget? Och
Den hette ju decemberöverenskommelsen förra gången, inte septemberöverenskommelsen. Nej, någon decemberöverenskommelse eller septemberöverenskommelse kan vi vara helt säkra på att det inte kommer den här gången. Ja, Anders, du kommer ju tillbaka. Då ska vi prata om de här sista viktiga rösterna som kan fälla avgörandet. Det blir spännande. Ja, det är faktiskt väldigt spännande, får man säga. Härligt, tack för nu.